Välkommen till kökets middag. Lyssna noga nu, för det vi ska göra idag är min absoluta favoriträtt. Vi ska ånga fisk utan att ha en ångare. Vi ska koka ris, ha lite sallad och göra en jättegod sojasås till det här. Det vi sätter igång med direkt, det är riset. Riset här har jag tvättat 3 gånger och det kokar vi upp snabbt. Låter det koka ett tag, sen går vi på med lock, sänker värmen och ställer undan. Och under tiden så skalar vi fisken. Det här är seabream. Rätten i sig funkar lika bra om man har torsk, fast det blir godast med seabream. Skåra fisken, det gör man för att tränga in saltet som vi kommer att stå på sen så att vätskan tas ut och smaken koncentreras och blir godare. Och när ni är fiskhandlaren, välj en fisk som har klara ögon, doftar nästan ingenting och har fina rosa gälar. Och be dem också att fjälla och rensa fisken. Nu när det här är gjort så ska jag visa er hur man bygger sin egen ångkokare. Nu kokar riset och nu när ni ser de här groparna som tillkommer, det är då vi sänker värmen, sätter på lock, ställer undan. Låter den stå i 20 minuter. Sen har vi perfekt ris. Den här idén kom jag på när jag skulle ångkoka fisk till mina vänner till en middag vi skulle ha. Vi saknade ångkokare, så jag var tvungen att komma på något sätt att göra det på. Och då kom jag på det genom att ta 3 skedar, lägga ut det på en stekpanna, vilket som helst. I detta fall har vi en traktör. Lägger ut dem. Och sen tar fisken och lägger på. Så fördelas vikten jämnt. Slår på lite vatten och sen sätter vi på lock och kokar upp det. Och så ångas det härligt och gott. Och vad ångan gör, det är att det tillagar fisken långsamt och gott. Så den blir härlig och saftig och mör och god. Vi ska slå på lite hackad ingefära också. Sen så sätter vi igång med ångandet. Så häll i lite vatten till hälften av stekpannan. På med lock och sen koka upp det så att ånga bildas så att den börjar tillagas. Riset sköter sig själv. Jag ska sänka värmen på fisken så att det inte stormkokar längre. Och sen under tiden ska vi koka isbergssallad. Någonting riktigt gott. Kommer steka av lite salladslök och sen är vi redo för att äta den mumsiga rätten. Där ja, salladen står nu och gottar till sig tillsammans med soja. Salladslöken ska vi steka i olja. Sen går vi på med soja där också. Och sen är vi redo att servera. Min favoriträtt är klar. Sätt den nu kring matbordet. Ta vad som ska med ris. Ät med pinnar och dela den här fantastiska fisken. Det är så gott, jag lovar er. Ni måste testa det här. Receptet hittar du på köket.se. Vi ses snart igen. Ciao!